Gripande scenerna mitt framför Victoria kämpar mot tårarna i direktsändning. Känslosamma scener utspelar sig framför kronprinsessan Victoria. Friends Arena kokade över ikväll. Detta när av våra främsta idrottare genom tiderna Zlatan Ibrahimovic tackades av publiken efter att han i fjol meddelade att han lägger skorna på hyllan. I publiken satt kronprinsessfamiljen och det var gripande scener som utspelade sig. Känslosamma scenerna inför kronprinsessan Victoria. Zlatan klev in på gräsmattan efter att Sverige förlorat 0-3 mot Serbien. Men den sorgsna stämningen blev inte långvarig. Zlatans version av Du gamla, du fria ekade i högtalarna när den legendariska målskytten klev in på plan till publikens öronbedövande jubel. Efter 122 landskamper och 62 mål som gjort honom till landslagets främste målskytt någonsin har Zlatan valt att avsluta karriären. Nu var det dags att tacka publiken och tackas av. Ett inslag spelades upp som visade Zlatans resa från Rosengård till toppen. Jag ser att ni saknat mig, även på plan. Jag har saknat er också, inledde Zlatan sitt tal. 25 år senare kan jag stå här och säga, jag är den bästa någonsin. För 25 år sedan sa jag att jag ska bli den bästa någonsin. Det var många som skrattade. Jag vill avsluta med, Sverige, varsågod. Jag älskar er. Det var tydligt att det var svårt för honom att hålla tillbaka tårarna och i publiken rann tårarna längs kinderna på många supportrar. Plötsligt byts applåderna ut mot en ramsa. Zlatan, Zlatan, hejade publiken och klappade i takt. Då filmas kronprinsessfamiljen på läktaren som sjöng med i ramsan och glatt klappade med. Prins Oscar hade också på sig sin Milan-tröja, dagen till ära, och är säkerligen överlycklig över att få vara med under den historiska kvällen.